Jag heter Sven och jag är en för detta kriminell. Och det här med cykelstölder, jag har stulit massor med cyklar. Och för mig har det varit väldigt enkelt att stjäla cyklar. Jag har hoppat in på balkonger, jag har gått in i affärer, tagit cyklar. Jag har tagit cyklar från cykelställen med dåliga lås. Och det har inte varit något problem för mig att ta en cykel. Och jag har tagit ett otal cyklar, så är det ju, absolut. Hur många cyklar tror du att du har tagit? Jag vet inte, men det handlar nog säkert om ett hundratal, minst. Så är det. Har du själv blivit av med någon cykel då? Ja, det har jag faktiskt. Ja, så är det. Ja, vilken cykel skulle du själv ha snott av de här liksom, i ditt gamla liv? Ja, i mitt gamla liv så hade jag tagit den röda cykeln här uppe. Den här cykeln bryter jag ganska lätt så upp och bara helt enkelt cyklar iväg med. Den är bara låst med ett enda lås. Och det här är ett väldigt, väldigt enkelt lås. En dyr cykel, billigt lås, det är de man letar efter? Ja, alltså enklast att få med sig cykeln så fort som möjligt. Vilken cykel skulle du inte ta? Vilken är jobbigast att stjäla? Det är nog den här cykeln, här som står här. Den har hon låst fast i ramen och hon har satt ett ordentligt ABU-blojlås. Här blir det jättestora problem. Mm. De verktygen bär jag inte ens med mig. Mm. För så enkelt är det. För det här låset är så pass kraftigt och det är låst i ramen. Så det här får jag inte bort. Då måste jag ha en vinkelkap eller en skärbrännare eller något sånt med mig. Och det har jag inte med mig. Hur gjorde du med cyklarna sen då? Liksom, sålde du dem eller hur funkar det? Ja, så fort jag har fått med mig cykeln så har jag inga problem att göra mig av med cykeln eller sälja den. Vad är ditt tips till alla unga Stockholmsbor och Södermalmsbor som köper såna här dyra fixed gear-hojar för 15 000 spänn? Liksom? Vad är det viktigaste för att skydda sig? Försäkra cykeln. Försäkra cykeln. Ha hellre en dyr försäkring. Och sen använd två lås. Det vill säga lås fast den i ramen. Och sen ha ett kraftigare lås tillbaka. För ingen som jag, mitt tidigare kriminella liv, gick omkring med massor med verktyg på sig. För det tar för lång tid. Och det är för jobbigt att bära omkring på. Så att det är det råd jag kan ge.